hela gänget på en raviola. När vi spelade i Åby Folkets Park. Så det var inte särskilt mycket kräm som de fick tåla. Och ändå sa de att orkestern var för stark. Och ändå hade de mag att säga att orkestern var för stark. Skarp och det monoton. Igår när snoddar sjöng så var det inte någon besviken. Och inte tjuven hade han någon mikrofon. Och inte tjuven behövde han någon mikrofon för det. Så vi var ju tvungna att försöka förklara så att gubben och Yeah.